Ja, här har vi ett vackert exemplar av en riksdaler 1796, Gustav IV Adolf. Och man kan ju se här att du har en, dels är ju porträttet som för ovanlighetens skull lätt frostat då, men också fälten har ju en underbar liksom reflektiv yta då, va. Och vänder vi på myntet så ser vi ungefär samma effekt här. Den är vackert frostad relief, och titta här på bottenytans utseende, väldigt lite märken och hög reflektivitet. Det är ett mynt som har i stort sett fullt bevarad präglingsglans. Dock kan man säga då att som ofta när det gäller Gustav IV Adolfs riksdaler så är de ju har de ju lätta plansrisper, vilket är standard på de här. Det här exemplaret har väldigt lätta, icke störande plansrisper, men en fast och fantastiskt utseende på det här myntet. En underbar reflekterande bottenlyster och en enorm fräschör när det gäller myntet då, va? Så att man kan väl säga att det här är, jag ska inte säga att det är ocirkulerat, men det uppvisar väldigt lite cirkulationsslitage med en underbart frostad relief då. Och även här på åtsidan så kan man se att bottenytorna är väldigt fina, alltså fälten är väldigt fina med en hög reflekterande lyster då. Även åtsidan har ju då lätta plansrisper, men de är inte på något sätt störande. Så det här är ett exemplar som är långt utöver det normala när man hittar de här mynten på marknaden. Normal kvalitet för ett sånt här mynt är väl cirka 1 plus, kanske något sämre. De är väldigt ofta rengjorda. Och det här exemplaret graderar jag då som ett mynt som befinner sig mellan 1 plus 01 och 01. Ett fantastiskt vackert exemplar. Och det finns upplagt på min hemsida och i min Tradera-butik nu. Så det är bara att slå till då, va? Det är sällan man ser ett sånt här vackert exemplar. Och pengarna är klart rimliga för det här vackra exemplaret också. Okej, tack ska ni ha.